Nu är jag ute bland slyn och söker perfekta grenar. Om jag får det. Ja, jag har frågat om lov. Jag har frågat markägaren om lov. Kan jag få ta en kvist av dig? Och det fick jag. Den här är perfekt, ser ni. Det är som en klyka här. Och den ska jag ta, för den här ska få bli en hare. Så det jag ska göra nu är att klippa av den här nere. Jag ska se om jag kan göra det. Jag tror jag får stänga av filmningen så för att klippa med båda händerna. För att klippa när jag var ute så använde jag en sån här sekatör. Så den ser nästan ut som en fågel. Titta. Och nu har jag skalat rent ifrån småkvistar och så. Jag vill ha den här ganska lång. Så det får bli en lång kropp på haren. Och sen, nu håller jag på att riva hela stället med de här pinnarna. Och så tänker jag ganska långa öron. Så jag tänker att vi klipper av. Här ska vi se där. Och ibland kanske man måste be någon hjälpa till. Så, de här som blev över nu, de tänker jag ju inte slänga. Nej, nej, de ska vi hitta på något annat att göra idag. Så att här har jag börjat nu till min hare. Vart den ska stå. Den kan få stå överraskad någonstans i trädgården. Och tycker man att det är bara kul att göra såna här, då kan man ju faktiskt ge bort den. Så att nu får jag hålla på med kniv. Jag har tagit sånt där knivkörkort. Jag tänkte skala av lite grann här. Ni vet, man täljer ifrån sig. Det som är fint, det är att barken är kvar. För nu får man ju den här kontrasten, ser ni. Vi har liknande på andra örat. Vet ni, det luktar gott av det här nytagna slyn. Så kom ihåg, fråga alltid. Det är det bästa. Så. Ser ni? Det börjar ta sig. Så frågan är nu. Om vi ska skala bort barken. Eller om jag ska måla på den. Jag börjar med att måla på den. För ångrämmen sen. Så kan jag ju faktiskt skala bort. Tar vi svart. Jag tänkte det kanske syns. Ja, vi får se om det syns bra. Kanske jag ska göra så här att jag tar lite vitt först så ögonen syns bättre. Ska vi se här. Ser du vad jag gör? Så. Rengöra. Du tycker att rosa är nosen? Ja, du har nog rätt. Vi kan inte ha. De är ändå lite mera, kanske lite ljusbeige. Men vi kör på rosa. Vi gör det. Här har suttit en gren så jag tyckte det var en perfekt nos. Tycker det ser ut som en ren? Ja. Du. Det kanske är en ren hare. Ska lite större ögon här. Så. Och sen nu slutligen. Ska vi väl ha dit nå. Ja just det, tänder. Ja men då blir det nog mer en hare om vi sätter dit några tänder så här. Svart nu. Där ser ni. Och sen brukar det vara lite grann så här. Så gör vi några morrhår. Där har vi haren. Eller kaninen. Svårare än så är det inte.
Så överraska någon eller överraska dig själv med en kanin i trädgården eller på en balkong i en blomkruka.